you sitting comfortably. The next episode is about to begin. In the next episode, nobody will talk. Everybody will sing. The next episode is a punk hop opera. It's a remix of a remix. Little hush, please. The next episode is about to begin. Se på film, lyssna på musik, spela spel. Köp Nokia N81 hos 3. Quinoa tar ganska lång tid att koka, så därför så gör vi så här. Nu ska jag filera röd grejp. Och det här kan se lite svårt ut, men det är inte alls så svårt som det verkar. Och jag river alltid ner salladen, för att om man skär sallad så kan det bli lite bäsk. Ikväll jagar vi serievåldtäktsmannen i Stockholm som slog till i helgen igen. Och två mystiska försvinnanden som förbryllar polisen. Jasmin i Huddinge som varit borta ett år idag. Och Tubai i Uppsala som varit borta en månad. Efterlyst 21.00 ikväll. James Camerons mästerverk. Half of these ships are going to die. Leonardo DiCaprio och Kate Winslet. I Titanic, lördag 21.30 på TV3. Har du funderat på hur det gått för dem som varit med och fått hjälp av Anna? Vi har träffat några av dem igen och du kan se klippen på tv3.se/duärvaduäter. Nu ska vi se hur det går för tunga travkusken Dennis. Jaha, och här bråkas det. Dramatik, när den är som starkast. Vilken sits de har satt sig. När den är på riktigt. Du har gått in i de klassiska fällorna. Ja, jag känner det. Treans tittarsuccéer är tillbaka med helt nya avsnitt. Det skulle kunna vara en jäkling faktiskt som lyckas i det här. Det kan hända att han dör. Du vet, mina sorgligaste fan. Jag trodde inte det var så illa. Det är en tillåt att ska skjuta bort vägarna. Vårens starkaste känslor hittar du här på TV3. Jag tror vi tar en kopp kaffe. Pröva Extra Drops Pro, fylld med tandvänligt xylitol och en fantastisk smak. Här vid Medelhavet har jag upptäckt en hemlighet för vacker hud. Oliver, nu används olivextrakt och fuktgivande mjölk i palmoliv duschkräm. En formula rik på fuktighet som ger din hud en behaglig mjukhet. Palmoliv duschkräm med olivextrakt. Din dagliga fuktkälla. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you. To stay young, I take care of myself, and I want the best for my skin. For a long time, I've been searching for the miracle face cream, and now I've discovered Dermagenesis. Dermagenesis is different. Bara Dermagenesis har proxylan och hyaluronsyra, två kraftfulla ämnen med naturligt ursprung. Den hjälper till att skapa nya celler och gör huden synligt yngre. Binder fukt. Huden får spänst, smidighet och mer lyster. Dermagenesis från L'Oréal Paris hjälper till att skapa nya celler. We're worth it. Ramlösa med smak av blåbär. En nykomling bland våra smaksatta vatten. Det finns inga bra tillfällen för din binda att svika. Vanliga bindor kan läcka på grund av vingarnas form. Bara Always Ultras vingar har 4 zoner som skyddar där vanliga bindor kan läcka. Vad du än gör, Always. Med nya Keno kan du spela på ett nummer och vinna lite. Eller prick in 11 nummer och vinna upp till 15 miljoner varje dag. Nya Keno. Vinn ofta eller riktigt, riktigt stort. Det kan verka dumt, men ibland gör man vad som helst för att likna de andra. Och man kan till och med börja röka. Men kom ihåg, det finns alltid ett alternativ. Help till ett liv fritt från tobak.
Många patienter med ilningar i tänderna vill ha något som lindrar snabbt och som varar länge. Jag säger till dem att också skydda sina tänder och tandkött. En tandkräm som gör både och är Colgate Sensitive Multiprotection. Använd den varje dag. För det första så förhindrar den att smärtan kommer tillbaka. För det andra så skyddar det bakteriebekämpande systemet både tänder och tandkött. Det är mitt råd som tandläkare. Colgate Sensitive Multiprotection. Effektivt skydd mot ilningar i tänderna. Colgate, tandkrämen svenska tandläkare använder mest. Why would Tom take the job? Do you think he's maybe exploring the idea of getting back together? It's possible things change. Well, I care about my job the same amount as I did when we were married. That hasn't changed. But Tom didn't leave you because you cared about your job. He left because it was all you cared about. Why are we friends? Because I always tell you the truth. Missa inte vinterns hetaste serie. Women's Murder Club. Premiär onsdag 22.00 på TV3. Tyra Banks calling you. Toppmodell 9, säsongstart onsdag 21.00 på TV3. Toppmodell presenteras av nya Venus Breeze. Nu uppgraderar vi våra bredbandskunder utan extra kostnad till ett snabbare, säkert bredband. Har man 0,25 megabit får man upp till 2 megabit och så vidare. Välkommen att uppgradera dig på telia.se/bredband. Nu finns Huggies, en av världens mest populära blöjor i Sverige. Saluton! Matenon! Torr hud gör rynkorna djupare. Garnier har skapat Ultra Lift Intensive Dry Skin, en antirynkkräm för torr hud med naturliga ingredienser. Den återfuktar torr hud och minskar även djupa rynkor. Resultatet? Rynkorna minskar märkbart på bara en vecka. Nya Garnier Ultra Lift Intensive Dry Skin. Ta hand om dig. Garnier. Prova även uppstramande Ultra Lift ögonkräm för huden runt ögonen. Hej, det är jag. Du ska handla mer med något. Okej, ses snart. Puss. Ja, hallå. Du, hade vi något bröd då? Ja, det är jag igen. Jag är utanför. Ses om 20 sekunder. Hej. Med vår abonnemangsguide hittar du det bästa och billigaste abonnemanget för just dig. Testa själv på phonehouse.se. Jag vill att mina såser bara ska ha naturliga ingredienser. Så om du inte hittar i mitt kök hittar du inte i min Dolmio-sås. Aha, så därför har du gjort plats för... För många fler solmogna tomater. Mamas nya Dolmio. Vilken dag är din Dolmio-dag? Med nya Keno kan du spela på ett nummer och vinna lite. Eller prick in 11 nummer och vinna upp till 15 miljoner varje dag. Nya Keno. Vinn ofta eller riktigt, riktigt stort. Vinters snyggaste kameramobil K770i finns i modefärgerna lila och brunt. Nu får du den utan extra kostnad och med 3 abonnemang kan du använda hela abonnemangsavgiften. Köp på 3.se, i närmaste butik eller på 020 33 33 33. It's good to be three. Välkommen till oss på hembiobutiken.se. Vi har alltid någon tv och hembio till låga priser och snabba leveranser. Hos oss kan du köpa en tv eller färdiga system. Surfa in på hembiobutiken.se. Vi erbjuder gratis frakt och snabba leveranser. Hembiobutiken.se, årets återförsäljare hos PriceRunner. Just nu 30 bilder utan kostnad. Extrafin.se/tv3. They tried to get 2 or 3 different design ideas into 15 square meters. Hej, hej. Välkomna. Tack så mycket. Vad i helvete? Oj, där låg det en massa grejer. Vad säger du? Och kom igen. Is this nice? Va? Ja, inte här. Who votes for having it hung lower? I get the deciding vote. It's going up. Design Simon och Thomas. Måndag 20.00 här på TV3. Gud, vad läckert.
En ny vinter för med sig nya problem. Arctic cyclone. Those are two words you don't hear much in New York. Men kärleken håller kylan borta. I don't think you love me anymore. You do love me. No, I don't. I don't think I'm going to find love in Alaska. Och utan vintern skulle inte våren vara så härlig. Missa inte en ny säsong av Men in Trees. Säsongstart onsdag 20.00 på TV3. Har du och din bebis torr hud? Då har vi ett tips. Smörjiner med Natusol Baby Oil på våt hud så binds upp till 10 gånger mer fukt. Och ni blir båda härligt babymjuka. Natusol Baby Oil finns i babyhyllan. Om du inte vinner spelen, mister du din status. Asterix är tillbaka. Äntligen en publik som är med värdig. Vi skulle vilja anmäla oss. I en ny, fartfylld och tokig film för hela familjen. Asterix på Olympiaden. Biopremiär 8 februari. Mascara utan klumpar. Nu finns The Final Lash från Maybelline New York. För ännu längre, ännu mer förföriska fransar. Bara vår borste och vår ultralätta formula garanterar noll klumpar. För ännu mer definierad längd. Nya The Final Lash. Har du provat allt? Viktväktarnas nya program Points med Duoval är så flexibelt att du kan njuta av din favoritmat och ändå gå ner i vikt. Välkommen till Viktväktarna. Lip gloss? I found new Glam Shine 6 hours from L'Oreal Paris. With patented Shine Fix technology, it lasts for up to 6 hours. New Glam Shine 6 hours. Does your lip gloss stand the test of time? You're worth it. Surfa med Sveriges snabbaste mobila bredband och bästa 3G-täckning. Köp på 3.se, i närmaste butik eller på 020 33 33 33. It's good to be three. Generande munsår. Nu introduceras Compeed munsårsplåster. Det första osynliga plåstret för munsår. Verkar omedelbart och ger en snabb läkning. Osynligt. Så kom lite närmare. Compeed munsårsplåster, det snabba sättet att behandla munsår, osynligt. May the Lord have mercy on your soul. I will have revenge. Från regissören Tim Burton. My father. At your service. I will give you the closest shave you will ever know. Johnny Depp. Who's for a free shave? Sweeney Todd. A customer. Excellent. 15 februari. Nya Dove Pro Age Body Cream Oil. Extra näring för mycket torr hud. Skönhet har ingen åldersgräns. Nya Dove Pro Age. Krämig body butter som ger mjuk, len hud. Alla barn har rätt att bli smutsiga. Alla barn har rätt att vara barn. Via smuts är bra. Ikväll jagar vi serievåldtäktsmannen i Stockholm som slog till i helgen igen. Och två mystiska försvinnanden som förbryllar polisen. Jasmin i Huddinge som varit borta ett år idag. Och Dubai i Uppsala som varit borta en månad. Efterlyst 21.00 ikväll. To
stay young, I take care of myself, and I want the best for my skin. For a long time, I've been searching for the miracle face cream, and now I've discovered Dermagenesis. Dermagenesis is different. Bara Dermagenesis har proxylan och hyaluronsyra, två kraftfulla ämnen med naturligt ursprung. Den hjälper till att skapa nya celler och gör huden synligt yngre. Binder fukt. Huden får spänst, smidighet och mer lyster. Dermagenesis från L'Oréal Paris hjälper till att skapa nya celler. We're worth it. Inpackningar tar en evighet. Inte nu längre. Nya Fruktis Instant Wonder Treatment från Garnier. En inpackning som vårdar och reparerar ditt hår på bara några sekunder. Locka fram hårets naturliga kraft och lyster med nya Fruktis Instant Wonder Treatment. Ta hand om dig. Garnier. Västgöta kloster är för god att avstå. Prova Västgöta kloster i praktiska skivor. Har du fått problem med fotsvamp? Mm. Använd nya Terbinafin Ratiofarm. Innehåller samma effektiva svampmedel som Lamisil, men till ett betydligt lägre pris. På Specsavers får du två par glasögon till priset av ett. Så du kan få ett par från Red or Dead och ett par från FC UK. Eller ett par från Tommy Hilfiger och ett par från Ralph Lauren. Och det gäller alla designermärken. Välkommen till Specsavers. Kommer du ihåg Anki och Thomas som medverkade i Du är vad du äter i höstas? Ja, hur har det gått för dem sedan dess? Det kan du få veta om du går in på tv3.se/du är vad du